Tjenare. Det är jag. Kommer ihåg mig från förra året? Det stämmer. Så jag blir ingen samma misstag igen. Tjena allihopa, Jesperparty här. Och jag vill säga att jag har en trevlig Halloween. Och barnen, hoppas ni har en trevlig dag. Men ni gör busade godis, trycker med vuxna och allt annat. Hoppas det går bra för er, jag litar på er. Och jag måste säga att jag kommer inte lansera någon Halloween-film idag. För jag gjorde några andra saker förutom det. Men jag filmade både Halloween-film och en recensionen med Max William. Så jag tror att det kommer bli lanseras nu i helgen. Eller någon gång i framtiden. Vem vet. Så det var allt för mig. Och ses snart igen. En happy Halloween. Ah.